Varsågod Frans, de är dina allihopa. Tack. Jo, ni ser här ett rum från upp. Och vi kan ju säga så här, vad speglar den här miljön? Och vem är det som är där? Och hur blir man, eller hur blir man tolkad i miljön här? Ett annat sätt att säga det här är att samhällets intentioner och avsikter manifesteras genom inredning som gestaltas mot en viss grupp i samhällsmedborgare. Det är alltså en fysisk manifestation för hur samhällets mål och avsikter genom designen blir en scen där människors framtid ska formas. Det finns en intention bakom miljön. Alltså. Lite fritt tolkat från Wiener som Roger refererar till också. Jag heter Frans James, jag är doktorand i design vid HDK, Högskolan för design och konsthantverk. Lektor i möbeldesign, tjänstledig som tur är för att kunna doktorera. Och arbetar i praktiken med nämnda miljöer i Hillsafe Interiör. Mitt forskningsprojekt heter så här. Och ni kan ju undra kanske vad carceral betyder här. Men det handlar om det som är fängelseliknande. Och det handlar om mitt forskningsområde främst om det som är tvångsvård. Och jag rör mig mellan fängelse, häkten, psykiatri, BUP, rättspsykiatri, SIS-hem till exempel. Och det finns ju väldigt lite kontaktytor mellan de här, tyvärr. Och det rör ju många frågor. Det här carcerala har också någonting med sig. Det har ett kulturarv från institutioner som gamla mentalsjukhus och gamla fängelser. Och vi bygger trots allt lager på lager. Hur vi än gör så får vi alltid med något av det gamla i det nya. Även av det som kommer ske här. Möjligheternas miljö. Och jag tänker på om säkerhet och design måste stå i motsatsförhållande. För det gör det ofta i praktiken och när man är ute. Och jag är ute väldigt mycket i alla de här olika verksamheterna. Och det verkar faktiskt vara så att nej, det där funkar inte. Jag tänker prata lite om forskning och lite om designpraktiken och den fysiska miljöns betydelse i tvångsvård. Som designer och som arkitekt så tänker man ofta utifrån och in. Vi jobbar ofta liksom med exteriören och sen jobbar vi oss in. Och där är patienten mest. Jag skulle vilja byta lite perspektiv att vi börjar där man är mest. Och det kanske är rummet, inte minst i början av en vistelse. Och sen jobba oss utåt. För vi glömmer lätt bort det. Det kommer sista stund. Och vad händer då? Då händer det saker med säkerhet. Det händer saker med omhändertagande, om omsorg om miljön. Det blir som det blir. Någonting som ni skrev väldigt bra till det här dagen är att den fysiska miljön är ett stöd för personalens dynamiska säkerhetsarbete. Och det betyder att det också finns en statisk säkerhet. Och den statiska säkerheten ska stötta personalens säkerhetsarbete. Men också ge tryggheten till patienterna. Jag tänker prata lite om risker i inredning, självskador, suicid, fysiskt våld. Hardcore saker. Här är ett alldeles nytt till höger där. Sjukhus i Danmark. Där man inte helt har lyckats med säkerheten. Jag tänker prata att det inte finns ett motsatsförhållande. Visa på lite hardcore exempel. Lite om forskningen. Och sen designpraktiken, utmaningar, några myter som vi kan ta med oss och också lite möjligheter. Så måste det stå i motsatsförhållande. Här ser ni ett gångjärn till höger. Jag har besökt provrum och jag har besökt andra verksamheter. Och de flesta provrum så måste jag tyvärr säga att det finns så mycket erfarenheter och så mycket god kunskap där ute. Men samtidigt så blir det så svårt när man väl ska bygga det, inte minst i patientrummet. Och det är ju helt enkelt så att man får inte till det alltid. Men man har goda intentioner. Ska vi vara lite hardcore här och titta på hur det ser ut med suicid till exempel på institutioner. Och det här gäller också specifikt akut. Det gäller specifikt häkten. Det gäller intag. Men även andra miljöer. Hängning eller egentligen strypning är det som sker mest. När det gäller suicid. Tänk också att det är ett stort antal försök här, som också ger skador, livslånga skador för människor. Vi är ute på SIS-hem med ett forskningsprojekt och jag kommer berätta mer om det sen. Här är i alla fall en flicka i 15-årsåldern som visar hur man gör för att strypa sig. Alla vet och har berättat för varandra, säger hon.
Hon berättar att hon inte vågar gå in på badrummet. Hon är ett av de få som har eget badrum. Men hon vågar inte gå in där på kvällarna. För hon vet hur man gör. Så gör man. Och vi kan ta med oss frågan här hur vi ska hantera ökade risk. Som det kanske blir med en patientrum och eget badrum. Därför att det är där de flesta självskador och suicid sker. Oavsett preferensen att vilja ha det. Det är inte det jag menar. Men vi ska tänka på det. Jag har också stött på många exempel när jag varit ute. Att inte alla faktiskt vill det. Det finns de som vill ha någon där. Och inte minst jag har stött på folk bland annat från Nordafrika till exempel. Som inte stod ut och var ett enpatientrum. Så vi kanske ska ta det med oss också. Här har vi, jag ska snabbt gå igenom lite risker. Här är ett provrum, alltså ett mock-up-rum för en nybyggnation som kommer snart. Vad ser ni? Där. Klättra upp på stolen, klättra upp på handfatet och sätt fast någonting. Lätt som en plätt. En blandare utgör en risk. Handtag som är säkerhetshandtag, men sen så lägger man runt och så blir det en risk. Och allt det här jag visar på ett exempel för att inte kunna lyfta alla runt självskador och så vidare så har jag valt just det här. Alltså den metodmodus som är vanligast vad det gäller risk och suicid och suicidförsök. För jag hinner inte prata om allt här. Stödhandtag. Trådpapperskorg. Används i psykiatrin. Den där pinnen går att bryta loss och blir ett härligt vapen för självskador eller annat. Höjden spelar ingen roll för det är strypning vi pratar om. Så vare sig det är vattenlås eller till och med i värsta fall golvbrunn så har det inte så stor betydelse. Och jag vet att jättemånga av er vet det här och hur duktiga som helst. Men svårigheten är ibland också ändå att få till det. Man har tänkt igenom. Men så blir det lite bråttom. Så det är lite det där inifrån och ut, utifrån intänket. Vad kommer det här in i processen? Det finns möjligheter att överbrygga risker. För det finns hjälpmedel för att göra detta. Det finns gångar där man inte kan fästa någonting. Det finns ventilationsgaller med hål som är mindre än 2 mm. Det finns kranar där man inte kan fästa någonting. Det finns dörrhandtag där det inte går att göra det tricket. Det finns stödhandtag som inte går att fästa någonting i. Och det finns ett enkelt sätt att skydda ett vattenlås. Och det finns enkla sätt att göra rum också. Till exempel utan garderobsdörrar med öppna fack när man behöver det. Man kan hitta andra sätt utan att tumma på integriteten. Så här kan det se ut. Kanske inte så lyckat exempel, men ett nytt sjukhus i Vermont, USA. Barn- och ungdomspsykiatri i Australien. Det som ofta blir motsatsförhållandet då mellan så att säga, säkerhet och god design. Det blir ju det här att man tar bort och tar bort och tar bort. Och då tar man bort någonting av självbestämmande, tänker jag, i miljön. Här är ett exempel från akut BUP. Och det är inte alltid som jag kan ha med mig kamera. Men ni ser där handtag. Och tyvärr så vet vi, och jag tänker inte rada upp alla incidenter som har funnits, så det finns inte riktigt någon bra statistik. Men det finns en del statistik, främst från Norge och Danmark, men även om man tar och tittar och googlar på det så finns det en hel del. Och tyvärr, garderobsantag. Många incidenter som har inträffat med detta. Men vad kan man göra då? Humor. Vad man kan göra, ha ett säkert handtag, ta bort dörren, ha en fals i dörren eller ingenting. Lätt som en plätt faktiskt. Jag tänkte ge några snabba förslag till vidare läsning som finns ute och hämtar på nätet vad det gäller säkerhet. Och det här är referenser som ni kan ursäkta. Få mig om ni vill.
Och tyvärr så finns det ingen standard och jag vet inte riktigt hur det blir med det här konceptprogrammet. Men det finns ingen skandinavisk standard i alla fall. Det mesta hämtar från USA. Och man kan säga att det är rätt så påvärt. Men ändå, man kan hämta lite vetskap därifrån. Och det görs en hel del som är bra. Inte minst den förra guiden. Det här är ett hett tips också. Ett väldigt bra dokument. Danmark. Och det som sägs till vänster är nog sant. Och återigen med tanke på rummen som vi utformar. Så lite kort om forskning och metoden om fysiska miljöns betydelse. Och det här är ett forskningsprojekt som vi har som för SIS. Och flera av dem som sitter här är med i det här forskningsprojektet. Och jag tänkte lite snabbt redovisa en artikel. Och det är så att de ungdomarna som är i den här miljön åker fram och tillbaka till BUP. Och merparten av de här ungdomarna har också diverse olika psykiatriska, neuropsykiatriska diagnoser. Det är en pilotstudie. Vi visste väldigt lite om den här gruppen. Och den är publicerad i Design for Health. Det finns som Open Access och kom i april i år. Det är en pilotstudie. Och vi är speciellt intresserade av hur den fysiska miljön presenterar sig för barnen och ungdomarna. Konsekvenserna av behandlingsmiljön. Och därmed så har vi en kvalitativ forskningsdesign och en fenomenologisk metod för att närma sig ökad förståelse. Men också att vi ville pröva våra metoder. Vi vet väldigt mycket, och som Roger har understrykit, från många olika områden om psykiatrin. Men hur är det för en ung människa att vara i tvångsvård? Det vet vi väldigt lite om. Själva upplevelsen och patientperspektivet där, får jag säga. Det frågas väldigt sällan och till min vetskap så finns det ingen studie på detta. Den teoretiska ståndpunkten i den här artikeln är ett fenomenologiskt perspektiv. Och det betyder att det handlar om ungdomarnas levda upplevelser. Och därför är vi ute på plats. En vecka i Stöten har vi varit på ett antal hem. Och fenomenologiska undersökningar syftar till att uttrycka meningar som människor lever om i sitt vardagsliv och den livsvärld som skapas där. Som är hopflätad med tid, kropp och utrymme. Det är en sammanflätad helhet. Och livsvärlden är den taget för givna vardagslivet som ständigt rör sig och där nya erfarenheter visar sig varje gång. Och här har vi Van Manen som referens. Det här är förresten ett foto taget av en av ungdomarna. Som visar vad de tycker är viktigt och vad de tycker om miljön. Vi har kritiskt analyserat materialet och fått några olika teman som visade sig i analysen och som diskuteras. Och levt rum kan vi säga, levt plats. Och inom detta så har vi sett being elsewhere, som vi ser som att vara någon annanstans. Helt enkelt. Being punished, så blir straffad i förhållande till den fysiska miljön. Being disempowered, att vara maktlös också i förhållande till den fysiska miljön. Being elsewhere, alltså vara någon annanstans. Skissen här, den visar en flagga av en av de unga männen på det här hemmet. Som han har med sig, som har haft med sig hela tiden. Hans mamma har haft med sig det. Ända därifrån där hon kom. Han säger, det är den enda sak som får mig känna hemma. Men vi tolkar inte detta som hemma där på det här hemmet. Utan vi tolkar det som ett metafysiskt länkat till hemmet utanför institutionen. Det är så ett stöd för att kunna tänka sig att vara någon annanstans. Objekt innehar mening. Vilket betyder att de ger makt. Också möjlighet att hålla kontakt med sitt liv utanför institutionen. För är man i tvångsvård, då händer ju någonting med kontakterna utanför. De skärs ju av ofta. Och många, som ni sa innan, har också dåligt socialt kontaktnät. Being punished, alltså vara straffad av den fysiska miljön. Och detta tema visar på den negativa inverkan av undermålig inredning och oavsiktliga kroppsstraff påförs kroppen. De här unga männen uttrycker smärta och obehag via miljön, inte minst sängarnas komfort.
Och vi tolkar också hur det fysiska miljön straffar på två sätt. Det ena är faktiskt direkt. Varje gång han ska upp där så slår han huvudet i lampan. Helt enkelt. Men det andra är också att den miljön som då har en rätt så, ska vi säga, hög social densitet. Det är trångt helt enkelt och så vidare. Och man kan inte gå ut. Och det hindrar också de här unga grabbarna att kunna flytta sina kroppar fritt. Både bokstavligen och symboliskt. Han säger den här killen, inget normalt rum. Fönster som inte kan öppnas och stängas. Vi är fängslade. Ska vi inte kunna andas? Se vad jag menar. Och jag har gjort samma sak på BUP. Det tredje, att vara maktlös. Och de här rummen blir ofta ett rum för delade berättelser av ensamhet, av maktmissförstånd, desperation, sorg och isolering. Man taggar sitt namn och man skickar meddelanden till varandra. Men den dåliga miljön här blir också en slags förenkling genom att den erbjuder alldeles för få funktioner och alternativ. Det gör också att det skapar en passiv och institutionaliserad sinnesstämning och kropp. Vi observerar också att de unga männen gör vad de kan, väldigt många, för att åtgärda det slitna i miljön. Men inte alltid får stöd för det. Men det varierar från institution till institution. Samma sak här, stött på BUP också. Vår tolkning här, i den här studien, det är att en ung persons riktning när han eller hon tas till ett ungdomshem kan antingen bekräftas eller omriktas inom den fysiska miljön. Och här kan vi tänka på ett begrepp som till exempel som institutionskarriär. Att väldigt många som är på institution har varit på institutionen sedan barnsben. Eller på häkten, eller på HVB-hem, eller någonting annat. Och det betyder att man är van och man har en slags identitet. Och kommer man till en miljö som bekräftar den här identiteten, vad händer då? Jo, men nu tror vi att det är så här, att man känner sig som hemma när man kommer till det karcerala, till fängelsemiljön. Och kan snarare bekräfta och förstärka den här identiteten av kriminalitet, drogmissbruk och så vidare. Snarare än att peka på förändringsmöjligheter och en alternativ horisont med ett mindre självdestruktivt liv. Jag kan också säga att vi håller på att skriva ytterligare en artikel om just det här temat. Vi fotorna som ni har sett, det har då använt en metod som heter PhotoVoice, där ungdomarna utrustas med en kamera, en polaroidkamera, och får ta bilder av det som de tycker är viktigt i den fysiska miljön. Sen diskuterar vi tillsammans med dem i deras rum och tittar på bilderna som ett underlag. Och det är ett sätt att ge dem makt också, att kunna få berätta sin historia och kunna ta detta vidare också ut i samhället till beslutsfattare. En annan metod är sketch and talk. Och där använder jag den när jag träffar patienter och ungdomar i deras rum där man är mest. Och då jobbar jag med skisser. Här får jag till med ett antal låtar. Och hur är det att sitta i den här stolen egentligen? Är den skön? Och vad gör du där? Och vad betyder den för dig? Och då blir det inte så abstrakt att prata om miljön. För det är väldigt svårt. Och jag har varit på konferenser där arkitekter menar att nej, men vi vet inte hur vi ska prata om miljön med patienterna. Det blir så abstrakt och konstigt. Hur är den där stolen? Hur är den där sängen? Hur upplever du det eller det? Va? Och jag upplever den här metoden som ett slags medium. Också någonting som intresserar. För det är klart att det är roligt också. Att det kommer folk utifrån. Då tänker jag avsluta med att prata om designpraktiken. Utmaningar, myter och möjligheter. Och jag knyter an till fåtöljen som har varit på tapeten här innan. Omslutande fåtöljer är ju väldigt viktigt i psykiatrin. Så att man känner att man är trygg. Nu är jag lite ironisk. Jag kommer tillbaka till detta. Men det finns lite utmaningar. För vilka är vi som designer och arkitekter och även folk ute i verksamheten? Vi behöver vara vaksamma mot sanningar. För det finns flera sidor och det finns olika människor med olika erfarenheter. Det är inte en homogen grupp som är på institution. Personalens arbetsmiljö är viktig och säkerhet behöver faktiskt tas på allvar. Möjlighet att lyssna in och pröva själv och etnografiska studier och självbiografier och reflektion kan också vara arbetsredskap för så att säga vår yrkeskår
arkitekturdesigner som arbetar med det här. Är det så att människor med psykisk sjukdom behöver omfamnas och bara ha det mysigt? Vi vill ju så gott. Här kommer ett exempel från Råvården. Också med en öronlappsfåtölj och som är omslutande och god. Och vad säger hon här? Är det så jobbigt? De här stolarna går så här högt. Jag kan inte kolla. För hon har så svår ADHD. Tar inte hon koll på hela avdelningen vad det är som händer, så blir hon för stressad och mår inte bra. Hon behöver kunna flytta den här fåtöljen. Det är viktigt. Och sätta den ett hörn och se ut. Men som ni ser längst ner, det är så jobbigt med stolarna och går så högt. Jag kan inte kolla. Så det gäller inte. Samma sak gäller inte för alla. Som arkitekt och designer kommer vi från akademiska medelklassmiljöer och delar en etnisk homogenitet. Det är bekräftat gång på gång på gång vad det gäller arkitektur och designutbildningar. Och hur, inte om, tar vi med oss det här i våra projekt. Och Malmsten till höger där, hans ande svävar över psykiatrin. Kan jag se när jag är ute. Ni känner till honom. Men alla gör ju inte det. Vi kommer till det. Och hur är det med material? Blir The Log Lady friskare för att hon håller i naturträ? Och blir vi friskare av trä? Är trä ett levande material? Och här finns det inget stöd i forskningen, kan jag säga. Det finns en studie om preferens av ett företag som tillverkar väggpaneler. Men vi som yrkesgrupp, vi tror starkt på det här. Inkluderar mig själv också. Min bakgrund är att jag är möbelsnickare. Jag har gått Malmstensskolan. Och jag vet vad det finns för konnotationer till de här möblerna. Så vad säger den här stolen oss? Jag tror nästan alla har sett den här ute i verksamheter, eller? Och har den ute i verksamheter, kanske? Hur läser vi den här stolen? Jag läser den på ett sätt med min bakgrund. Och andra gör det också. Den kommer från Storlab till exempel. Vi vet att den är gjord i Sverige. Vi hade den hemma hos mormor kanske. De som hade ett hem hemma hos mormor. Är det en bonnapinstol? Nej. Just den här pinstolen är laddad med mycket kulturellt kapital. Det vill säga att vi vet hela det här och vi vet anden som svävar över den. Och jag lyfter fram den här stolen som ett exempel på många produkter som vi petar in i de här miljöerna. Det är en bekräftelse, för vi har gjort rätt val. För vi känner till den här och vi utbyter den erfarenheten med varandra. Verksamheterna, arkitekterna, funktionsplanerarna, alla andra. Men så det är inte en ordinär pinstol, eller? Och om man inte kan läsa den, vad blir den då? För vi pratade lite om det. Alla har inte samma bakgrund. Inte det kulturella kapitalet. Och kanske inte ens har en svensk bakgrund. Vad blir en pinnstol då? Är det en bra stol? En bra stol, ur min erfarenhet, den har stoppat sits. Den ska inte kännas kall och hård. Sitter man skönt? Ja. Man kan säga att en stol ger mer komfort om den inte har skarpa framkanter. En öppen vinkel mellan sits och rygg. Stoppad sits, något vinklat som man inte glider av. Plats för benen när man ska resa sig upp. En rygg som inte är vass och skaver. Och den får gärna ge efter med lite gung. Så har den här stolen alla de här egenskaperna? Eller bekräftar den oss mest? Jag var på en avdelning. Första som mötte mig i entrén. Travar med trasig lilla Åland. Och personalen som säger så här. Men hur blir det då? Ja, men det blir tomt och det blir avskalat och det saknas möbler. Det här är från en BUP. Det som jag tycker är viktigt och som jag försöker göra när jag är ute är att förstå patienter och ta samma position som patienten. I det här fallet handlar det om att ligga i sängen och studera det man ser 20 cm från golvet. Så jag ligger i sängen, jag ser dörren, jag ser en tapetvård. Jag ser garderoben som är väggfast och sluttande lock. Jag ser även dörren.
Jag kan bara säga att den här tapetvården, den fanns inte där första gången jag var på det här bubbet. Andra gången. Och vilken hit det var. Så nöjda ungdomarna var. Kom från Jysk, kostade ingenting. Min upplevelse är det mest påtagliga sängens låga höjd och hur det känns att ligga i den positionen förhållande till dörrens insynsfönster. För övrigt så saknar 3 rum av 6 stolar då de inte ersatts när de går sönder och inga av rummen har sängbord. Ett annat exempel, Nacka provrum. Och det här är som grund till att bygga ett 70-tal rum som man utgår ifrån. Jag la mig på sängen, tänkte här ligger jag och läser som patient, men vad händer? Hela min kropp blir belyst. Så jag bad projektledaren för detta lägga sig där också. Och det var första gången som någon hade lagt sig i den här sängen faktiskt. Och upptäckte samma sak. Och så exponerad vill man ju inte ligga. Men det finns en annan sak också med det här. Och så bara säger det lite snabbt. Ljus. För ljus skapar också rum i rummet och ger lite olika stämningar. Och så vidare, va? Arbeta med det, för det är så dålig ljusergonomi överallt. Men det finns lite annat runt ljus också. Det är ju dagsljuset som gör oss friska. Och här så är det ju så att det här är det vi önskar oss att se. Det här är ju ett danskt sjukhus på gång. Friis Moltke, arkitekter. Och där sitter vi och vi blir friska. Men hur friska vi blir av dagsljuset och hur bra vi mår av att sitta där och kontemplera, det vet vi inte riktigt. Men vi vet också att här, ett annat exempel på ett nybyggt danskt sjukhus, det här är en väg utanför. Det är öppet mot allmän väg. 95% av alla rum som jag har besökt på SIS och även väldigt många på BUP har fördragna gardiner. Det är inte bara för att man inte vill bli sedd, men mycket därför också. Men är man ung eller är man sjuk så kanske man vill också ha fördraget. Man vill kunna se på tv, man vill kunna spela sina spel. Och var är man någonstans då? Om man är i sängen. Och på frågan är, ja, du har fördraget här, vilket alla har. Ja, men om man ändå ska dra ner på kvällen så spelar det inte så stor roll. Den får hänga där, va? Så får det vara. Man är i sängen. Nästa. Fortsätter vi lite här med myten. För ni känner hur friska ni blir, va? Lite lugnare. Bra. Och vad säger forskningen då? Det finns inte riktigt någon magic bullet. Och jag vet inte hur många gånger som jag har hört att färger från naturen, blått och havet, himmel etc. Det är det som vi ska ha i verksamheterna. Och jag vet inte hur många barn som har berättat det, patient, personal och arkitekter och så. Jag tänker vi kan släppa den här myten nu och försöka tänka lite runt. Väldigt många som jag har frågat om färgpreferens. Vad skulle du vilja ha? Jag skulle vilja ha brunt, eller jag skulle vilja ha en svart vägg, eller jag skulle vilja ha någonting annat. En annan sak som verkligen är på gång nu, cirkadisk belysning. Jag träffade några från ett framstående ljusföretag alldeles nyss. För några dagar sedan. Och det finns rätt så lite evidens runt detta. Men det satsats väldigt mycket på det. Och det här är en stor fråga för framtiden. Men det finns också en annan aspekt där, tänker jag. Och det är faktiskt det etiska. För vad ska man påföra egentligen? Ska man kunna få välja eller inte? Om man ska ha blått ljus eller varmt ljus? Och när? Det finns en studie från Umeå som Philips har gjort. Lite involverad i det hela, skulle man kunna säga. Och nu över till något helt annat. Det nya spåret, men som flera har varit inne på. Och inte minst från brukarföreningen. Men det är faktiskt rörelse. Jag har sett hur lite utrymme det finns att röra sig. På SIS och på BUP och nybyggda högsäkerhetspsykiatri. Och inte minst faktiskt, det är ju så att merparten av psykiatrin är ju faktiskt i gamla lokaler, är det inte så? Vad kan man göra där? Så det här är exempel från en skola, designer Henning Larsson, arkitekter. Det kanske är utopiskt, men jag skulle vilja skicka med det med er. Hur kan vi underlätta och designa för rörelse? Och sist summera vad som jag gärna skickar med och tycker är viktigt. Bup, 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 bup. För det är så undermåligt mycket av det man ser. Inte allt,
och det har inte med personalen att göra, men miljöerna. Var kritiska även till forskning. Tänk ett varv till. Gör inte alla likadant. Alla behöver inte ha de stora fönstren med sittbänkarna. Det finns en homogenitet i yrkeskåren. Fundera på det. Ta perspektiver av människan med den levda erfarenheten av psykiatri. Läs självbiografier. Lägg er själva där. Prova. Kulturarvet, lager på lager. Vad betyder det? Och det finns få magic bullets, som Wiener säger. Och sist men inte minst, säkerhet och design behöver inte stå i motsatsförhållande. Så, tack!